är det något lurt. Det här är ju inte mina kläder. Vad är mina kläder då? Vilken säng. Vilken jättesäng. Den är som en fotbollsplan. Ja, det är som en tennisplan. En badmintonplan. Yes. Alacho, vilken musse. Det är en skön säng. Lite mjuk kanske. Men, och titta, det är massa julek, så... Och, det tutar inte om dem. Nej, det är som när man var liten. Oj, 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 titta, det här sitter man ju bra. Här kan man ju ta sig en liten lur. Kram på dig, du. Cornelis. Cornelis. Ja. Ja, hej. Ja, men... Det här är Kraman. Hej, är du. Jag är så ensam och rädd. Är du jag vill ha en kram. Vill du ha en kram? Men ja, jag vill ha en kram. Vad är du för enda skäggig? Snyggt ja, skägg då. Och Cornelis. Va? Det spökar visst under sängen. Nej, men hörru du. Stora kram. Kan jag få en kram? Ja, visst klart du kan få en kram. Kom hit. Nu ska du få en kram. Nej, större kram, Cornelis. Större kram. Så. Det är bra nu då. Skönt det var. Ja. När man kramas. Ja, jag klappar huvudet. Var du inte rädd då? Jag är rädd. Nej, men det... Kramas då? Ja, ja. Kramas! Ja, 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 kramas! Ja, visst, ja, ja. Kramas! Så här då. Så, så. Så, ja. Ja, jag säger då det. No. Är det bra nu då? Hej då. Ja, hej då. Hej då, söt nos. Hej, kraman. Hej då. Jaha. Kraman. Ja, vad säger du? Cornelis. Ja. Cornelis. Men nu har vi det där igen. Cornelis. Det är Kraman. Hej Kraman. Jag frågar dig en jätteenkel sak som du säkert kan svara på. Det är inte Kraman. Ja visst. Visst får du... Det är inte Kraman. Vill du ha lite mat av mig? Ja. Ja, jag har käk här. Har du här uppe. Ja visst. Ja, visst. Varsågod ta Cornelis. Va? Ja. Jag råkar händelsevis vara mätt, ser du Cornelis. Ser vi? Ja. Ta det bara. Tack du. Varsågod tack du. Tack ska du ha Kraman. Och låt det väl smaka. Tack du. Titta en macka. Nej, men vad är det för... Åh, du men... åkte på det. Nej, men... Va? Vad är du för du det? Du åkte inte... på det. Vad kom? Får jag fråga dig en jätteenkel sak, Cornelis. Va? Trodde du verkligen att jag skulle ge bort riktig mat som jag kan käka? Och jag som kramade dig här, gjorde jag inte det, va? Gjorde jag inte det, va? Vad konstiga människor. Kramar. Jag kommer busa. Va? Ja, Cornelis. Sitter du och sliter i mitt... Jag kommer busa med lite julklappar till dig. Ja, men där är du igen. Hör du? Vakna då. Tack så. Vad är det för någonting? Vad är det för en? Va? Ser du mig inte? Jo, här... Ja, Cornelis. Du men... Här ska jag få en julklapp. Nej, du börjar... Kastar du snöboll på mig? Här ska jag få en till, Cornelis. Vad du gör? Vad gör du för någonting? Buse! Buta med det! Buta med det! Buta med det! Så god jul! Buta gärna att kasta snöbollar i huggan! Fy! Nej, hörru! Jag vet inte, men nu ska vi sova i alla fall. Docka eller inte docka. Men nu ska det bli ordning och reda på här. Och blöt jag också. Nu sover vi. Så. Sova allihopa. Ja, jag har inte hört ett ord mer. Färdig. Färdig! Ja. Det är klart du är färdig. Kom då. Så. Nå. Du ska få vara med. Ja, jag ser. Ha ha ha.